Gör du så? Ja. Så är jag med min ryggsäck. Smart. Mm. Men jag vill inte göra så. Gör inte det. Då kommer jag snubbla över den jävla pinnen. Så han får stå här. Annars kommer jag gå rätt på den där pinnen. Jag känner mig själv. Tur man har lite lyse för det var jävligt mörkt här uppe. En ficklappar kanske vi ska köpa. Men räcker med... För mig räcker det med LDC-kepsen sen. Måste ju få gå och nattpass med uppe. Vilken lina! Det kan hoppas. Ja, men jag är inte färdig här än. Uppe. Ja, men jag ser ju inte vad som är upp och vad som är ner. Drömpusta. Ja, kompis. Ja, vad är det uppe i? Det är det. Inte jag. Ser ni min garderob på trät här? Ja, men så sätter jag min porträtt där, kommer jag springa ner i min lilla pinne där. Ja. Ja, godnatt på mig. Ja, godnatt. Oj, Godnatt, oj, oj, oj. Gå fram lite till Peter. Jesper. Och de här ska förpuppas till muppar. Ska vi ringa och väcka imorgon innan vi går ur eller? Lys på Diana där nere. Jaha. Maria, Ja. ja, ska vi ringa och väcka innan vi går ur?